Vad svarar du då din kamrat undrar hur en presentation den har gjort? Jo, du tycker oftast att den har varit väldigt bra, åtminstone säger du det. Är det så att vi är ärliga och om vi inte är det, är det medvetet eller inte? Ja, hur mycket påverkar det faktum att vi känner en person när vi värderar en persons prestationer? Det har vi kollat lite på. Han är tillbaka med ett metatips. Då åker vi. I dagens rockforskning så kommer Mattias att presentera en artikel som handlar om något som vi inom psykologin kallar för bias eller biases. En bias, det är en företeelse som studeras väldigt frekvent inom psykologin. Och den handlar om hur vi bedömer olika företeelser och hur vi bedömer andra människor. Och när vi säger att någonting är biased så innebär det att det är en färgning, en systematisk färgning i hur vi bedömer en företeelse, en situation eller en annan person. På ett sådant sätt så att vi färgas och bedömer den här situationen ändå mer positivt eller negativt på grund av den här färgningen i vårt sätt att tänka än vad som är objektivt verkligt. Så en bias är alltså ett systematiskt tankefärgning, en dragning åt att bedöma eller tänka saker och ting på ett inte helt objektivt korrekt sätt. Vi människor gör ständigt konstant bedömningar av andra människors beteende. Vi värderar hur de beter sig och vi värderar om vi tycker att det de gör är bra eller mindre bra. Till exempel på jobbet, så om vi har en chefsbefattning så gör vi bedömningar om huruvida vi tycker att våra medarbetare presterar bra och är värd en god lön, eller om vi tycker att de ligger på den nedre halvan och därmed inte ska ha lika god lön. Och då är det ju naturligtvis viktigt att vår bedömningsförmåga är av god kvalitet. Hur slår det till med det här, Mattias? Är vi helt objektiva när vi ska bedöma andra människor? Jag tror att de flesta som har haft att göra med människor i olika sammanhang vet att den totala objektiviteten, den finns inte. Vi kommer att påverkas av lite olika saker. Och Stefan nämnde ju här tidigare, då han förklarade just begreppet bias, att det finns väldigt mycket som styr hur vi kommer att resonera i olika sammanhang. Saker och ting som vi kanske inte alltid har kontroll över. Och jag läste en artikel som faktiskt har tittat lite grann på just hur vi bedömer andra människor, och framförallt bedömer andra människor som vi känner. Känner personligen på någon form, antingen som romantisk partner, som vän, chef eller vad det då kan vara. Och den här studien, vilket är en experimentell studie, så har man velat ta reda på några huvudpunkter. Det ena är att har man velat ta reda på, är det så att jag bedömer människor olika på grund av att jag känner den ena och inte känner den andra? Och är det i så fall så att jag gör det, vad beror det på? Vad kan det ha att göra med? Kan det ha att göra med personlighet, hur väl jag känner den, vad jag tycker om personen och så vidare? Så det är det huvudsakliga frågeställningen man har ställt upp i den här experimentella studien. Bedömer jag personer jag känner olika i förhållande till om någon annan skulle göra samma bedömning av den här personens beteende? Det här är, som jag nämnde, en experimentell studie, vilket innebär att man har tagit ett antal personer och stoppat in dem i ett laboratorium och låter dem utstå eller utsättas för helt och hållet påhittade saker. Det man gjorde i den här studien var att man rekryterade ungefär 150 personer som alla ombeds medverka i studien, och de ombads också ta med sig en person som de kände till det här. Och de här två personerna tillsammans kallar man då i studien för dyader, de var alltså två och två. Man tog reda på lite olika saker om de här, dels hur väl man kände varandra, dels vad man tyckte om varandra, och man bad också man ömsesidigt att skatta den andra personen i termer av personlighet, olika beskrivningar hur den här personen var. Sen så fick den ena personen gå in i labbet och utföra ett antal handlingar, ett antal övningar. Och den andra personen som stod i ett rum bredvid och observerade fick göra en bedömning av hur väl den här personen utförde de här bedömningarna. Man skulle alltså kunna säga att den fick utföra ett antal arbetsuppgifter? Ja, motsvarande. Ja, just. I olika sammanhang. Det var en del sociala uppgifter som den fick göra. Den här lilla sessionen spelades in på video, och efteråt så fick även en helt objektiv grupp titta på den här videon och göra samma bedömning. Och med objektiv så avser du då alltså en grupp som inte hade någon relation till den här individen? De kände alltså inte den här personen överhuvudtaget. Och de fick göra samma typ av bedömning av hur väl utför den här personen de här arbetsuppgifterna utifrån ett antal parametrar.
Det man också gjorde, för att man ville kontrollera några saker, det man också gjorde, det var att de här två personerna fick sen titta på ett antal klipp från andra försökspersoner och också skatta hur de utförde. Och här gör man då för att ta bort vissa sådana effekter som också kan vara så kallade bias som man inte vill undersöka. Det ska vi inte gå in närmare på exakt vad det var, det kan ni läsa om i artikeln. Men det gjorde man helt enkelt för att få bort sånt här brus som finns runt omkring som alltid finns när man gör den här typen av mätningar. Så genom att stoppa in de här personerna i ett labb och låta en person som känner den titta och bedöma och jämföra den bedömningen med en objektiv grupp, så skulle man då ta reda på om man bedömer personer olika, om man känner dem eller inte. Ja, det man kommer fram till i den här studien, det är då att man kan definitivt se att det finns en koppling mellan om vi känner personen eller inte, genom att jämföra bedömningar från personens kompis och den här objektivt gruppen och som inte känner dem. Den här skillnaden var inte så himla stark, utan det var sådär på gränsfall, men det tydligt var att en vän eller en person som känner den skattar personens beteenden på ett mer positivt plan. Man gör en positivare bedömning än vad den objektiva gruppen gör. Så biasen i det här sammanhanget är då att om du känner en person eller tycker väl om en person, så tenderar du att vara färgad åt det positiva när du bedömer personens beteende. Så är det. Men det viktiga är då lite grann att titta på vad är det som gör då detta. Är det bara det faktum att vi känner den här personen? Det vill säga det här att man jämför de här två. Ja, visst, det fanns en koppling där, men om man börjar titta på vad i det här som styrde hur positivt vi skattade vår vän, så var det två viktiga saker. Det ena, det var vad vi generellt tyckte om den här personen. Det vill säga att ju bättre vi hade angett att vi tyckte om den här personen, ju mer positivt tenderade vi att skatta den här personen i förhållande till den objektiva gruppen. Och även hur väl vi kände den här personen. Så känner vi personen väl och dessutom råkar tycka väldigt, väldigt bra om den personen, så är det mycket större, så att säga, positiv övervärdering än en objektiv grupp. Det man skulle kunna säga då, för att använda akademiska termer, är att den här färgningen modereras av i vilken utsträckning du tycker väl om och känner den här personen. Så att ju mer du tycker om och känner, desto mer är du färgad att se positivt på. Ja, precis. Och ju större blir också den här personliga biasen. Just det. Alltså, desto större blir den här påverkan av någonting sånt. Och märk väl, det här är då ingenting som den här personen medvetet gör för att försöka få en annan person att framstå, utan det här kommer automatiskt. Det här kunde man då använda några av de kontrollpunkterna som vi inte har nämnt så mycket om, för att bevisa att det handlar just om, inte om att jag vill få personen att framstå på ett visst sätt, utan bara det faktum att vi känner. Så biasen finns där när vi bedömer andra människor, det är bara att konstatera. Ska man då titta på vars det här får påverkan, så är naturligtvis arbetslivet en sån väldigt tydlig sak. Och det jag tänker lite grann så här, att som chef gentemot medarbetare, så kommer det ha väldigt stor betydelse hur jag som chef bedömer en medarbetare, beroende på hur mycket jag känner den och sannolikt också vad jag i grunden tycker om den här personen. Råkar vara så att jag har två medarbetare som utför samma uppgift på samma sätt, lika bra objektivt sett, så kommer det ändå vara så att jag som chef kommer att tycka att den medarbetare som jag känner bättre och som jag råkar tycka lite mer om har gjort den här uppgiften bättre, trots att det egentligen är samma sak. Och kanske därmed får en bättre lön. Kanske får en bättre lön. Jag tänker skolans värld, det här borde ju vara ytterst relevant från det att eleverna börjar få betyg. Ja, jag tror faktiskt att det kan ha väldigt stor betydelse, och därför är det nog viktigt att man som lärare eller som chef tar hjälp av så objektiva mått som man bara kan när det gäller betygssättning eller bedömningen. Kanske ta in en annan part som gör samma bedömning av arbetsuppgiften. Det här är något som förekommer väldigt väl inom akademin. När man pratar om peer reviews, alltså man skickar ut forskningsresultat till forskare som inte känner andra personer och ber dem göra en bedömning bara utifrån vad de kan läsa. Och på så sätt så kan man se naturligtvis att bedömningarna varierar väldigt mycket, men de är inte kopplade till person. Sen kan det inom akademin finns andra bias naturligtvis, och det får vi väl ta någon annan gång. Hej på er! Daniel Nordström är tillbaka för att leverera ett musiktips.
Den sen kväll i Gävle, jag sitter och tänker på klassiska radarpar. Jag tänker på Hasse och Tage, jag tänker på Abbott och Costello, jag tänker på Helan Halvan, jag tänker på Filip och Fredrik och jag tänker på Stefan Söderfjell och Mattias Lundberg. Jag tänker också på dagens ämne, vänner och hur vi bedömer våra vänner. Det jag definitivt vet är att Mattias Lundberg och Stefan Söderfjell är underbara vänner. Skäggpuss på er gubbar! Jag vet också att Raised Fist, grundat på Hertsön i Luleå 1993, är ett briljant hardcoreband. Därför lyssnar vi på en av mina favoritlåtar från 2009. Låten som passar bra in i dagens tema heter Friends and Traitors.